Varför lämnar du Lugi? Lämnar Lugi eftersom jag känner att det är kanske dags att, att göra något nytt. Kanske det känns som att Malmö satsar högt. Liksom. Och det är det som lockar. Jag tycker hela den plan som de visar, hela den projektet låter jävligt spännande. Och jag vill vara med där. Det är, så enkelt är det. Liksom. Jag har haft ett och halvt, eller nu snart två fina år i Lugi. Jättetacksamt för allt. Men jag tycker att alltså, detta är ju från och med nästa säsong. Det måste jag påpeka. Liksom. Det är inte nu. Utan det är nästa säsong. Om en halvtimme så har jag en match igen någon gång där jag kommer bli fullt koncentrerad på det jag gör i Lugi. På alla träningar, alla matcher. Jag kommer göra allt att vi når så långt som möjligt med Lugi. Sen det som händer efteråt med Malmö får vi se. Liksom, för det är ju några intressanta namn, spelarnamn också som kommer ytterligare. Så jag tror det kommer bli... Det är väldigt roligt det med Malmö. Men som sagt, jag är fullt fokuserad och koncentrerad på det jag gör just nu. Och på min nuvarande arbetsgivare, och det är Lugi. Mm. Fick du inte förlängt kontrakt av Lugi? Nej, alltså vi har pratat. Jag har haft dialog där med kansliet. Sen har vi haft, som sagt, innan ett möte med representant från Lugi. Snacka lite om framtiden. Alltså bara lite lätt snack och sånt. Att se, Lugi har alltid haft, jag tror att Lugi har alltid haft lite planer för mig liksom, om det som kommer efter spelarkarriären. Men jag känner att ja, jag kan spela på den nivå fortfarande. Och det vill jag göra här i Malmö. Så är det.